Hallo där allesammans, Woodsouse with Fad. Och jag är tillbaka med en ny Ultimate Team video. Och idag kommer det vara en squad builder. Och jag var bara tvungen att göra detta laget, för detta laget är så bra att det är helt sjukt. Jag byggde detta laget för jag fick Luka Modric i ett pack som jag själv har sålt. Och jag ville bygga ett billigt seriallag, för jag fick han här anfallen. Och jag tänkte visst, varför inte bygga, och det blev perfekt. Jag var i division 3 och nu är jag i division 1. Så det är väldigt, väldigt bra. Men i mål så har vi en väldigt överdrivet bra målvakt. En 80-rated målvakt som heter Abiati. Rätt så gammal målvakt, men han har 84 reflex, 84 diving, 75 handling och 77 position. Så han är väldigt bra overall, men fortfarande väldigt bra reflexer. Och sen har vi Angelo och Bonna, 80 pace, 81 defending, 82 heading. Han här är nog den absolut bästa försvaren efter Chiellini i Serie A. Jag köpte honom för 3500 coins, vilket jag tycker är väldigt billigt för en sån här klassspelare. På andra centerbackspositionen har vi Mattis Silvestre. Han här vill jag egentligen inte ha, om jag ska vara helt ärlig, men... ja, men jag har honom just nu och han är i fel formation. Men jag ska nog köpa någon annan när jag får lite mer pengar. Och på högerbacksposition har vi Abdoulaye Konko. 86 pace, 89, eller 79 dribbling, 76 heading, 78 passning. Han här är ett monster. Han är ett monster när man går framåt. Ni kanske ser att han, ni ser kanske såhär, oj, han har ju bara, han har inte gjort ett enda mål. Nej, han inte, men han är så snabb. Vi ser om det är Walcott som springer, han hänger med. Det är väldigt, väldigt bra spelare på högerback. Och på vänsterback, vem annars än Nagatomo. En väldigt snabb spelare också. 79 dribbling, 88 pace och 72 defending. Också en lika, ungefär lika bra spelare, fast lite billigare. Jag vill också säga det om högerbackspositionen. Har du mer pengar och kanske vill bygga ungefär ett lika bra lag, köp Abate. Han är självklart mycket bättre, men han är lite för dyr för mig. Och på den här positionen kan du säkert köpa någon annan. Vår första centrala defensiva mittfältare har vi Esteban Cambiasso, legenden. Han spelar 33 matcher för mig, gjort 2 mål. Men han är en så klassspelare. Hans bästa stats är 79 passning, 80 defending, 77 dribbling och 77 heading. Väldigt bra spelare, kanske inte har den bästa pacen, men ni kommer se på den andra spelaren jag har bredvid som gör att det blir bra. Köpte honom för 1200, vilket jag tycker är väldigt billigt också. Och sen har vi antagligen en av mina bästa spelare i detta laget, Arturo Vidal. Vilken klassspelare han är, han är så balanserad. Alla hans stats är över 70, vilket är helt sjukt. Han har 80 pace, 76 dribbling, 81 passning, 82 dribbling, 82 defending, 72 heading, 3 star skills, 4 star weak foot, och han spelar för Juventus och är från Chile. Har bara gjort 3 mål, men han har bara spelat 23 matcher, men han hänger med och han springer upp och ner. Väldigt bra spelare. Jag rekommenderar honom faktiskt. Han är nog värd lite mer än vad jag köpte honom för jag köpte honom rätt sent på kvällen, så jag fick honom rätt så billigt. Våra första centrala offensiva mittfältare har vi El Shaarawy. De flesta som spelar FIFA 12 visste ju att El Shaarawy var 5-star skills och han var silver, så han var väldigt dyr. Nu är han väldigt billig och jag köpte honom för 1300. 4-star skills, 81 pace, han har 86 dribbling. De andra satsen är rätt så dåliga. Men han är en väldigt bra spelare fortfarande. Han har gjort 9 mål på 32 matcher. Och på den andra centrala offensiva mittfältare har vi Coutinho. Hans bästa stat är 92 dribbling och han är bara 20 år. Det här är en helt sjukt bra spelare. 33 match spelar, 7 gjorda mål, 82 pace, 92 dribbling och 74 passningar, hans bästa stats. Varför inte de här har så mycket pace är bara för att de här två kommer ha väldigt mycket pace. Vår första anfallare har vi Luis Muriel. Vilken spelare han är helt sjukt. Som ni ser, 32 matcher spelare, 32 gjorda mål. Han har gjort mål i varenda match för mig.
Så han har gjort minst ett mål varje match, vilket är helt sjukt. Hans bästa säsong är 91 pace, 87 dribbling och 76 skott. Men det känns som att hans skott är 90. Alltså, jag har släppt in många mål när han har, när jag har varit emot honom. Och jag fick honom för 650 coins. Realistiskt sett kommer nog kunna få honom för 2000. Men som sagt, när jag byggde detta laget så köpte jag det för... så köpte jag det på sena kvällar, så jag fick det väldigt billigt. Och här har vi vår dyraste spelare på i hela laget. Vi har Fabrizio Micolli. En väldigt kort spelare. Han är bara 5.6 feet. Jag vet inte riktigt hur långt det är, men det är runt 1.65 och sånt. Och det här är en riktig klassspelare. Han har 4 star skills, 4 star weak foot, precis som Muriel. Och jag köpte honom för 22 000. Jag vet inte riktigt hur mycket han är värd. Men jag tror han är värd så mycket. Han är faktiskt 33 år, vilket man inte tror på hans stats. Men han har 85 pace, 86 dribbling, 85 skott. Han har 80 passningar. Väldigt balanserad spelare. Han är inte så bra med, han är inte så bra på heading, men det gör inte så mycket. Väldigt stark spelare. Så detta laget tog mig till Division 1 då. Och det är 100 kemi, för jag har ju Di Matteo som vad heter det? Jag kommer inte ens ihåg vad det heter, men jag är rätt så trött så ni kanske märker, men på bänken har vi Rondon, en helt okej spelare, spelar ryska liga. Sen har vi Vanderville, en väldigt bra spelare faktiskt. Och sen har vi Danilo, 86 pace där. Ambrosini som jag använde i början, men jag bytte ut honom från, ja, jag tog in Vidal istället. Och sen här har vi Martins. Han här använde jag hur mycket som helst innan jag använde Micoli, men sen bytte jag ut honom. Men han här rekommenderar jag. Han är jättebillig. Jag fick honom i ett pack, men du kan säkert få honom för 600 eller något sånt. Sen en svensk spelare, Rasmus Elm, spelar för CSKA Moskva. Och sen Cannavaro. Men bara för att bevisa att jag är i division 1, för skojs skull, så ser ni där online att jag är i division 1. Jag har spelat en gång i division 1, så var jag väldigt nära på att vinna den, men inte riktigt, klarade mig inte riktigt till. Innan jag avslutar den här videon vill jag bara också säga att jag kommer börja med en road to division 1. Jag såg en kommentar på det och den fick ett par likes. Och jag ska göra det. Men jag kommer inte göra en ultimate team version, utan jag kommer göra den vanliga versionen. Och den kommer starta när som helst. Så jag kommer ha ett par serier igång, för det blir kul så. Men jag hoppas inte om detta. Och förlåt att jag är lite borta, men det är som sagt, när man är trött så blir det så. Men jag hoppas inte om detta. Och nästa episode, eller nästa video, så får vi se vad det blir. Men då ses vi. Hej då.